Two banana. Two money. Jag trodde det skulle säga. Tja allihopa, välkomna till en helt ny live här på min kanal. Idag ska min kompis Vincent köra. Så att inte jag, alltså han ska köra. Men bara en sak, han har typ aldrig kört på dator. Så att ni får inte sprida hat och sånt. Men okej, det skulle vara nice. Och ja, nu börjar vi liksom liven. Här har vi sett. Här får du prata. Yes. Jag går och håller koll på chatten, okej? Vad gör det? Vart någon fan är chatten? Vad sa du? Vart är chatten? Alltså, jag kommer hålla koll på chatten, okej? Jag säger vad jag skriver. Ja, säg allting. Så, okej hörni. Tja. Okej, Hallå? Alltså, Dante. Ja. Liva. På riktigt alltså. Liverpool ska show. Liverpool ska show 2 gånger. Nice. Det är alltså show till Liverpool, säg show. Tjo! Happy banana. Jag kan hjälpa dig att sätta på solos. Nej men jag vet hur jag gör pusslen. Jag vet hur jag gör men jag ska välja skin. Skins. Ja, jag ska... Och jävlar, jag hade glömt bort att du var så här typ skinsamlare eller vad fan man ska säga. Ja, jag vet, vi tar det här skinnet. Nej, jag själv. Nej, det ska jag Happy banana. Happy banana. Ja, det är I'm a happy banana. Aj. Snuten är ute efter ena bananen. Snuten. Du kan ändra vet du med saker på vissa skins. Som det där. På det där. Nej. Jag ska visa. Där ser det sånt märke. Då går in där edisar. Aha, ja det finns olika liksom. Okej. You know I love food is my best friend. And I'm starting. Nej, för jag gillar inte dig. Du är inte min bästa vän. Så food is my best friend. Food? Nej. Ser att jag stretch, eller hur? Är det någon inne eller? Liverpool är det kvar. Du kan ju tänka på det där X. Tryck på X om du vill höra hur de låter. På X? Ja. Det. Hello Zelda. Det är min kompis som spelar. Så du vet Zelda. Jag har en mod som tjej. Det är lite konstigt. Nej. Men ja. Här ser du chatten där. Mod som tjej. Hon heter Zelda. Nej, jag menar hon heter Freja. Som din mamma vet att. Okay. Så din mamma, hon heter Freja. Som din mamma. Freja. Jäklar, jag trodde du skulle pussa mig. Jag bara, vad fan? Kusten, har inte du det här den här Jo, där. Jag är fan. Jag kommer smitta dig. Nej, inte Smilla eller Freja. Zelda XD. Jag kan hålla upp så här så får du läsa själv och sånt, okej? Mm. Inte ni startar game. Ni startar game nu. Ja, jag ska. Vänta, hörni. Jag ska. Okej, Freja var med på att
han är inte så bra för att det är typ första gången jag kör. Var jävligt med. Jag har fan aldrig kört på data förut. Jag är ju sån här jävla Xbox One Fortnite-nörd. PS4 också då. Det är det jag har kört på den senaste veckan. Jag heter inte Freja. Åh, jag menar Zelda, jag menar Zelda. Så är Freja hela tiden. Ja. Åh, shit. Jävla nörd. All kärleken chatten nu. Eller just det var en kvar. Vilken var de... Hur gjorde man för att... Men Kusten, hur gjorde man för att springa snabbt nu? För jag har glömt bort det. Okej. Håll in lite med lillfingret där. Du måste verkligen gilla namnet Freja. Du kan berätta vad Freja är. Min mamma heter Freja. Så. Min mamma. All kärlek i chatten nu. Håller de på att skriva kärlek i chatten? Okej. Nej. Menar mig? Jaha. Ja, det är jag. Nej, han heter Kurt Olsson. Fan. Vad säger du? Fan, visste ni inte att han hette Olsson Geredje Balaka? Det finns inte någon som heter så. Jo, Bruk heter Deredje. Deredje Heidi. Så fan, nej. Nej. Bra. Bra spelat. Tycker du? Jag tänkte väl, för då fan har jag gjort det jävligt. I sådana fall har jag gjort det. Va? Nej, jag tycker... Så är det? Alltså, fan, ingen då får han döma mig. Men jag behöver fucking material. Hugg stenar så får jag inte åka. Blät. Zelda, är du kvar? Hette inte den här gubben Zelda? Eller? Va? Det är datorn. Ja, ganska, om inte du vill. Nej, min mod heter Zelda. Jaha. Men vad fan gör du? Jag ska göra sängen andra. Nej, jag behöver inte det. Vad gör du? Jag ser på dig. Tryck på F. F. Jävla gubbjävel. Nej, det är Zelda inte kvar. Vad fan gör du? Jag har ingen aning. R. Vad fan ska jag trycka? Men vad fan ska jag trycka för att få bort det? Ja, vad kul. Okej. Så tack. Spamma in 1 och 2. Spamma in 1 och 2. 1 och 2, 1 och 2, 1 och 2. Du ser den personen. Sluta spamma in 1 och 2. Det får där nere. Jag kan sätta ut. Vad fan ska du göra för något? Men vad fan, det är folk där nere där. Okej. Där ser du här. Så är det en där inne i fortsättningen. Det är min tatuering. Nej, det är inte. Skulle se om det var lite roligt. Ja, pappa. Nu ska jag sikta hela tiden. Ja.
Nej, hoppa inte ner nu. Jag är pro. Jag är 10, Vincent, kan du klara för dig att jag är 10? Han är 10. Du är 9. Jag fyller 10. Fyller 9. Fyller 10. Fyller 11. Ja, fan, jag tror de hör mig så jag behöver inte bry mig. 11. Jag fyller 6 så att du vet. Ja, jag fyller 8. Fyller 6. Jag fyller 5. Fyller 8. Fyller 3. Fyller 5. Fyller ditt liv med kärlek. Fyller 3. Fyller 1. Fyller 7. Fyller 0. Fyller 10. Fyller mammas mage. Åh! Fyller din mage. Nej. Åh, Ah, shit vad det... vad gjorde du? No. Jag ska fan hålla koll på chatten. Kan du inte bli? Jo, det kan du. Vad fan? Fan har jag... Vad fan hände? Is that a no? Ain't got on a hole. Jag får kolla på den där. Ja, bästa, du ska komma på den. Kusslen! Du måste skämta. Oh, fuck you, Kusslen. Du kan ju fan inte göra hela skärmen svart, fattar. Åh, Kusslen på riktigt. Fan att du stängde av datorn. Nu är det min tur. Flytta på dig. Nu ska vi ta proffs. Nej, det ska du fan inte. Jag ska köra Team Rumble. Nej. Jo, jag ska köra en Team Rumble. Nej, Team Rumble är borta. Just det, då kör jag en sån här food fight. Nej men vad fan, gå upp. Nu ska du få se på mig, okej? Ja, jag vet hur du är det. LOL! Jag vet LOL. Nej, vad hände? Okej, men boys, jag startar streamen då sen. Nu ska du få. Den är jätteful. Nej, det... Tjo, välkomna tillbaka till Nyheter Live här på min kanal. Idag kör vi lite tjäng. Idag kör vi lite noise. Vincent ska hålla koll på chatten här. Give me shot. Kan du hålla käften, Vincent? Give me shot. Kan du hålla käften en Give sekund? me shot. Okej, här. Okej, då har vi där. Den där är nice. Lava! Det här skinnet har jag. Vincent. Kolla, det här skinnet har jag. Hallå! Okej. Det här skinnet har jag. Kolla, det där skinnet har jag. Jag är nobby. Aj! Nej, jag vill. Nej. Vad gör du? Kolla vad du gör. Kolla vad du gör med min hand. Men ta bort det! Ta bort din hand från mig! Du kan inte ha fötter
inte ha damm på. Min dator går fan sönder. Om du gör det, då raderar kontot. Om du gör det, då kommer jag fan ge accountet till Dante. LOL på dig själv. LOL! Sidless. Epic! Samuel Hart, Epic. Va? Va? Men vad fan gör du, Vincent? Du kan inte skriva noob. Show Samuel Hart. Samuel Hart. Samuel Hart. Tja broder. Lämna gärna en like och ta med upp videon så skulle det vara nice. Eller live menar jag. Nej. Jag ska playa. Okej, men du får göra det sen. Baba! Jag är inte din pappa. Baba! Gör inte din pappa. Vad fan gör? Nej, ta bort foten på riktigt, jag ber. Alltså du vet inte hur mycket damm det är där. Du kan dö av det. Jo. Men jag vill andas lite. Lägg av. Vad gör du? Epic. Ska jag köra Epic? Eller va? Vad menar du? Allt Du det kan vara Epic, din gris. Men vad fan är det med dig idag, Vincent? Så inte svära på. Men vad fan gör du nu då? Message for the bee. Guys, han är dum i huvudet. Aj! Varför gjorde du så? För att du sa att jag var dum i huvudet. Vad är det för fel med det då? Okej, förlåt. Jag kommer slå dig också. Okej, nu kom. Men ta bort foten därifrån på riktigt alltså. Annars tar jag bort accountet med TikTok och säger till mamma att du gjorde TikTok med mig. Ja, vad fan, va? Apply to. Kiki, do you love me? Vad fan? Bara om du vill spela med. Oj, så håll käften. Nej, lägg av. Kommer härifrån. Nej. Sure, bror. Du ska starta. Eller jag vill kolla vilka såna här. Du ska ha den där. Nej, vad Nej, fan. det ska du fan inte ha. Du kan fan ta den där. Så, vad gör den där för något? Har du den här nya? Hallå? Hallå? Vad fan sa du? Om du vill att jag ska vinna en game mot dig, då kommer jag tystna, okej? Du kan inte till bort med mig. Du får inte göra det. Nej, du kommer skriva snyggt på alla videos. Jag vet att du kommer göra det. Okej? Nu skriver jag till från kursen och hatar henne i huset. Eller så sitter du och smsar med henne. Och så blir det på E. Ja! Ja. Skriv ditt nummer och sånt skit till henne. Snacking den kan. Snacking. Idag går nog Coola Nora. Ser du hur många följare jag får? Vadå, jag har tappat 2 följare redan. Så nu är jag 30. Så att jag kommer ha 30 då. Så jag ser hennes grafik på videorna. Vadå, är glädje den?